Nystilarna, denna stilmaskerad som man sa, hade varat halva 1800-talet. Och en del förvånade sig över att berömda konstnärer och författare kunde åstadkomma storverk i en sån överlastad miljö. Och det kvinnliga heminredandet med textilier och prydnadsföremål, blommor och broderier kom att stå för allt som var falskt och oärligt. Kring sekelskiftet 1900 ville man befria sig från allt detta och skapa något helt nytt. En ny stil för en ny värld i en ny tid. Och flera olika strömningar vill alla stå för detta nya. Tidigast ut var jugendstilen, redan på slutet av 1800-talet. Så småningom en klassicism och art deco och så modernismen. Jugend bejakade den nya maskinåldern och konsumtionssamhället. Men konsten skulle ändå påverka allt. L'art dans tout. All inredning skulle vara samstämd i färg, form och material. Den använder vi ju så mycket för att den är så bra att ställa några enstaka blommor i. Och vi hade mycket sånt vitt porslin. Ja. Vad heter det där det kom ifrån? Vad står det under? Tyska någonstans. Tyska. Jag kommer inte ihåg. Och den här har hängt med länge. Det är Engeström. Det var en kvinnlig formgivare på Gustavsberg. Och den här är gjord 1916. Mitt under första världskriget. Och den är väl typisk. Det är en viss typisk teknik. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu, men det kan jag ta reda på. Och sen har vi den här lilla. Ja, det är min favorit. På vad sätt då? Därför jag tycker den är så väldigt mycket jugend. Och jag tycker det här är mer nystil. Jag tänker mer på nystilar på 1800-talet med alla pryttlar och föremål. Men det fanns ju jugend i och för sig. Så jag förknippar det mer med nystilar och du förknippar den med jugend. Ja, det där organiska, det är ju skälkar som är ihopbundna. Ja, men du, det kanske också visar att mycket fanns samtidigt. Ja, visst. Och att man blev påverkad av varandra på något sätt. Men jag tycker idag att det kan också vara så att Art Nouveau har blivit ett populärt uttryck. Och då samlar vi så mycket som möjligt under det begreppet. Vi undrade nyss var den här kommer ifrån. Det kommer från Kommer det från samma? Från tyskt. Ja. Pristillverkare. RVR. Man kan säga att jugendstilen har två ansikten. Det ena syntes redan under 1880-talet i Émile Gallés glas till exempel. Typiskt var organiska slingrande former, keramik och glas som frukter och fröhus och lampfötter som tallstammar. Långsmala kvinnogestalter förekom på bilder, bar upp lampor och ljusstakar och sträckte ut sig på keramik, glas och metall. Lite gubbsjukt har jag alltid tyckt. Det speglade trots allt 1800-talets kvinnosyn. Trots att man sa sig skildra den så kallade nya kvinnan. Den här jugendstilen hämtade inspiration från Japan, från symbolismen och arts and crafts-rörelsen. I Frankrike också från rokokon. Och de slingrande formerna får mig också att tänka på keltisk och germansk ornamentik. Kring år 1900 står Österrikes Wien i centrum. 1897 bildades Wiener Secession som opponerade sig mot den rådande konstpolitiken. Och här fanns också Wiener Werkstätte där man ville förena konst och hantverk. Ska man nämna ett namn från Wien så är det nog Josef Hoffmann tycker jag. Han är en förgrundsfigur för både jugend, klassicism och modernism. Och han använde tidigt cirklar och rutor i sin formgivning, före Picassos kubism. Här och i Glasgow i Skottland utvecklades så den stramare och mer geometriska varianten av jugend. Motivvalet blev mer abstrakt, själva linjen blev det viktiga. Ett namn att lägga på minnet här är Charles Rennie Mackintosh.
Jugendstilen spreds till alla grupper i samhället och typiska är hela matsalsmöblemang i ek. Stolar med hög rygg med en utskuren ros eller ett äpple. Stolsbenen såg ut som en lök ner till. De skulle liksom växa upp ur golvet och möbelbeslagen var kraftiga. Taklampor i hamrat järn eller koppar hängde över matborden och bordslamporna hade släta kupor i starka färger. Och det fanns en populär variant med lite lättare vitmålade möbler. Och man kompletterade med broderade dukar, gardiner och bonader. Gärna med stiliserade keltiska rosor. Men jugend blev inte riktigt den moderna tidens nya stil som tanken var. Någon uttryckte det så att jugend istället beredde vägen genom att befria ögat. Särskilt den stramare varianten beredde vägen för den nya klassicismen med art deco och för modernismen. Man brukar säga att jugend upphörde på 10-talet och det är väl inte så konstigt. Första världskriget bröt ju ut 1914 och efter det härjade spanska sjukan. Ibland säger man att det långa 1800-talet varade till just 1914 och jag tycker jugend tillhör väldigt tydligt 1800-talet. Men stilar kommer alltid igen och inspirerar nya generationer. Alphonse Muchas, Aubrey Beardsley's och Toulouse-Lautrecs affischer dyker upp med jämna mellanrum och jag kommer ihåg Beatles skivomslag på 60-talet. Den här stolen är ju hämtad från renässansens Gabello och kunde lika gärna varit gjord av någon postmodernist på 80-talet, 1980-talet alltså. Har du sett den här katalogen som kom från Göteborgs konstmuseum häromdagen? Den kan jag rekommendera. Du har varit helt ockuperad av den så jag har inte fått en chans. Det är Art Nouveau, från Larssons till Zappa. Konsten, måleriet och så, men man går in på annat också. Det är en väldigt bra skildring utav Art Nouveau. Men man använder ju den här beteckningen, Art Nouveau. Och jag har skickat mejl och fråga faktiskt. Och sen står det i förordet att man har valt att använda det för man gör det på kontinenten. Men då blir jag ändå nyfiken om man har ändrat och använder det uttrycket i Italien och Spanien och Österrike. Och så dessa Larssons som kan användas i alla sammanhang, vare sig det gäller jugend, klassicism, nationalromantik eller till och med modernism. Och vi återkommer till dem i en särskild spaning. Men hur ser det ut idag? Men ser vi något spår idag på 2020-talet? Det skulle jag gärna vilja ha hjälp med.